Och där är du. Nej, du är fladdermus. Hallå tillsammans, välkomna till en video där jag och Madde Rocksrum ska köra lite mer Five Nights at Freddy's VR Help Wanted. Och kan du säga när jag startar den här videon vill jag såklart ge en shoutout till mina nya medlemmar. Och de medlemmar jag har fått sen min senaste video är Per Karlström, Viola Heidich, Benny Nilsson och Rebecca Seiron. Tack så mycket för att jag blev medlemmar. Det stöttar mig verkligen så himla sjukt mycket med att fortsätta med YouTube. Och jag prenumererar såklart på de som är medlemmar på min kanal. Och länkarna till deras kanaler finns i beskrivningen. Och om ni också kan prenumerera på de kanalerna som är medlemmar på min kanal hade det varit så sjukt snällt av er. Ni behöver såklart inte göra det, men det tar bara några sekunder. Och det helt gratis och det gör dem jätteglada. Så det hade varit så himla sjukt snällt om ni kunde prenumerera på dem. Men okej, ni tillbaka till videon. Så yes hörni, vi är tillbaka i det här spelet nu. Och det har kommit många uppdateringar sen senast, så därför är jag tillbaka. Och det har också varit Halloween och då släpptes en DLC, alltså typ ett tillägg till spelet med nya saker. Och så fort jag såg det så köpte jag det, för jag vet att ni älskar det här spelet. Jag hatar det för att det är så jävla läskigt, men jag vill ändå spela det, för jag är ett sånt stort fan av Five Nights at Freddy's alltså. Så jag bara köpte det och idag ska vi spela det. Och förhoppningsvis kan jag våga spela det, för om jag inte vågar spela det, då är det ju inte värt pengarna hörni. Men okej, jag har inte mycket mer att säga. Jag tycker vi hoppar in i Five Nights at Freddy's Help Wanted i VR. Jag kan inte säga namnet, vi kör igång. Okej, så är vi tillbaka i Five Nights at Freddy's VR Help Wanted. Så jag fick höra att om man skulle köra de extra banorna som man har köpt, så ska man trycka på den här knappen tror jag. Jag gör det hörni, jag gör skiten. Och here we go. Oh my god, Curse of Dread. Tjenare, hur mår du? Continue, jag vill härifrån. Jag vill inte se på den där jacken där uppe. Och here we go hörni. Jag gillar inte det här. Alltså kolla på det. Kolla på det här alltså, herre min gud. Alltså jag har mina små händer, kan jag ta upp varenda godis? Gissa om jag kan. Jag kan äta skit. Ge mig varenda skit. Vi har Plushkin Patch, vi har Pirate Ride och vi har Corn Maze. Och så finns det 7 banor till, men de märkte jag inte vid det här momentet. Pirate Ride låter som en berg- och dalbana. Gillar inte det hörni. Och Corn Maze, vilket betyder alltså majsfältslabyrint. Hörni, jag tror jag backar härifrån. Jag går härifrån, jag går ner för staden hörni. Och jag kommer aldrig gå tillbaka till mitt hem igen hörni. Men okej, jag kan ju inte återvända hörni. Jag betalar här för 80 kronor och det går inte att få tillbaka nu. Så vi kör. Vi börjar med Plushkin Patch hörni. Det tycker jag låter bra. Jag fick lampa nu. Överlev till 6 AM. Nej. Nej tack. Okej, okej, så jag kan, jag har bara lite batteri hörni. Så jag kan bara lysa den då och då. Varför skrattar hon? Varför skrattar hon? Varför skrattar hon? Åh herre min gud, jag kan inte se någonting just nu. Jag kan se lite av himlen. Det är allt. Får ni kolla på det här? Okej. Kom igen Martin, du kan göra det här. Här stället till, vänta. Den laddar upp igen, så jag kan göra så här. En viss tid. Hej. Jag måste lysa bort henne. Ladda upp. Ladda upp snabbare. Okej, okay. Vi måste lyssna efter henne. Vi måste lyssna efter henne. Det är redan 1 AM. Hallå? Och där är du. Nej, det är fladdermus. Mitt hjärta. Och fy fasen. Jag måste väl starta om då. Det där skrämde livet ur mig. Right hörni, så kör vi igen då. Vi måste... Hej. Tjenare. Hon startade direkt hörni. Okej, okej, okej. Vi måste alltid hålla utkik. Tyst. Vi måste lyssna. Oh, tjenare. Hur mår du? Hon är helt tyst. Hon är knäpptyst när hon går. Förlåt för er som har epilepsi, men jag måste göra så här för att spara batterier. Det är 1 AM. Åh, men tjenare på dig. Där freak var det som smal igen. Det här är så stressfullt. Ni fatt. Hallå? Hallå? Men tjena. Hur är det? Okej. Okay. Var? Var? Åh, oh, tjena det. Kolla inte bakom dig. Okej, okay, jag ska inte kolla bakom mig idag. Jag vet inte om jag ska lita på det eller inte. Men jag kommer lita på det och jag kommer aldrig kolla bakom mig. Ja, oh, men tjena, tjena. Okej, okay, det är hon med fox i ansikt jag ska vara ute efter antar jag. Åh, oh, tjenare, jag såg henne springa där borta. Nej, kolla inte bakom dig. Kolla inte bakom dig.
Nu får jag kallsvett. Man ska inte kolla bakom sig. Ja, gör det. Varför sen är det här? Är det cooldown? Ow! Jag kunde ju inte lysa med ficklamman för jag fick slut på freaking batteri och sen var... De börjar alltid där. Nu är det Chica och hela gänget. Tjena. Och jag Chica här. Vad freak är Chica här? Va? Hej. Hörrni, jag kommer inte kunna ge så många försök på den här skiten och ni är där för läskigt för mig. Kolla inte bakom dig. Kolla inte bakom dig, allt jag gör. Hon står ju någonstans. Aj! Jag måste kolla bakom mig, jag lovar. Hon var ingenstans framför mig. Jag tror den där skiten ljuger, okej? Okay? Din lilla jäkel, jag kommer ge ett försök till på den här skiten. Och om jag möter dig igen, då vet du vad läget är. Jag går. Men tjena. Jadra. Vi är ju inte säkra. Ingen älskar mig. Du, mina tittare. Din jävla idiot. Alright hörni, då är det dags för den nästa banan. Och det är Pirate's Ride. Ingen aning om vad det är hörni. Men det är någonting. Och när jag ska skjuta på alla såna här grejer, alltså ni fattar vad jag menar, såna här, såna, exakt. Tack Martin. Och så ska vi få high score. Så vi ska inte överleva till 6 AM den här gången, utan det här är bara liksom, jag vet inte. Kommer det vara en berg- och dalbana som jag trodde? Oh shit. Och det är det. Det freaking är det. Tjena. Welcome aboard, Captain Fox. Tack. Okej, okay, jag ska skjuta på saker hörni. Det är så jädra mörkt här inne. Vi åker en berg- och dalbana. Jag kan inte se någonting. Oh, tjena, tjena. Fy fasen, nej, nej, nej. Oh, tjena. Du, jag ser dig. Okej, okay, skjut där uppe. Skjut på... Måste jag skjuta på alla så jag inte blir omskörd? Fasen dig. Oh, jag hatar det där. Jag kan se min hand i alla fall. Oh my god. Oh, här är Oskar. Här är det dåligt väder. Jag ser fake vågor. Okej, kom igen. Min aim! Oh my god! Om ni har sett något mer satisfying, då vet jag inte. Har ni det där? Let's go, my god, kom in. Okej, nu går det dåligt här hörni. Okej, åk härifrån. Herre min gud. Det är kul hittills hörni, men jag vet inte hur mer kul det kommer vara. Holy shit, det är ett monster. Det är ett monster som äter upp själva skeppet. Oh my god, okej. Jag är inte bra på att sikta, men vi kör. Okej, nice. Åk vidare. Det här är ändå rätt så nice, hörni. All right, oh, freaking god. Tjena, Foxy. Jag skjuter på den. Skjuter på honom. Oh, shit. De rör sig. Men ändå är jag legend. Mm-hmm. Fasen, jag fick dem inte. What the freak, jag har fått 1025 poäng. Holy shit, jag skakar så mycket. Ha! Vi är utomhus. Tjena. Okej. Okay. Oh, shit. Nej. Vart fasen åker vi? Wow! What the freak, vi är under vattnet nu. Vi är freaking under vattnet nu. Tjena fiskar. Oh, okej. Vi är under vattnet. Är det någon mer? Ja, där borta. Fiska. Freak det här. Oh my god. Oh my freaking god. Tjenare, vad ska jag skjuta på? Jag skjuter på den där lilla jäken där. Wow. Ah. Nej men, det var ju ingen läskig med det där. Okej, hur gick det? Vad är det räkna på? Okej. Och då får jag öppna min lilla Halloween-present. Okay. Let's do this shit. Vad kan vi få? Ja, men. Nej men, vad är det här? Freddy Fudgebear. Ja, ni vet redan. Okej, okay, continue. Det där var ju svinroligt, hörni. All right, då är det sista honan kvar, hörni. Den heter Corn Maze. Alltså majsfältslabyrint. Och jag gillar inte sånt. Nej!
Jag går runt helt själv. Du skojar med mig. Jag går runt i en majsfälts labyrint. Så jag använder den här lilla spaken här för att kolla runt. Det kan jag redan göra. Och jag kan gömma bakom såna här paneler så jag kan stoppa in huvudet i dem. Nej, det var en till. Åh, det var nycklar. Okej, vi ska hitta nycklar antar jag. Jag vet inte vad det stod, men jag såg en bild på en nyckel och löjt. Är vi på riktigt i ett majsfält? Oh my freaking god. Kolla på det här. Nej, jag hör någon. What the freak? Oh, holy shit. Det här är så läskigt. Oh my god. Tjena, kan jag gömma mig? What the freak? Gym dig. Ja, härligt. Vad fasen menar de med brus? Okej, göm dig. What the freak? Nu kommer han. Oh, what the freak? Ah! Men vad fasen, han kommer alltid tillbaka. Han går iväg. Gå härifrån. Göm dig. Nu kommer han. What the freak är det som flyger där? Det är en klubba där borta. Nu vill jag veta vad det gör. Spring. Gå. Ta den. Ta klubban. What the freak? Han står stilla. Hitta något ställe att gömma dig på. Nej. Härligt. Kom här Foxy. Hej! Oh my god. Det där är för läskigt. Jag tror inte ni fattar hur läskigt det där är. Hörrni, vi får väl köra igen då. Din lilla jäkel. Jag kör igen. Det är en freaking bunker här. Vi behöver hitta nyckeln för att gå härifrån. Nu fattar jag poängen med den här skiten. Men vad fas. Please. Oh, what the freak är det där? Tjenare. What the freak? Okej, så jag går väl ner här helt ensam. Just nu i alla fall. Här, göm dig. Mother freak. Är det någon nyckel här någonstans? Är det där nyckeln? Wow. Så fort jag går ut är han ju här. Och jag vet inte vart jag hoppar ut när jag går ut härifrån. När jag spånar någon helt random stans känns det som. Han kommer ju så fort jag går ut. Göm dig! Andas. Du kan andas. Ska jag gå ut hörni? Ska jag gå ut? Vart är den där grejen? Vi har nyckeln. Gå. Kom inte där, Olle. Nej! Tjena, ska du kramas? Ni fattar inte rysningarna jag får i den här skiten. Oh my god. Nej, han kommer komma hit. Freak this shit. Ta den. Göm dig mot väggen. Sup. What the freak? Vad händer? Ja, nu var han där igen. Gå. Spring. Gå. Här. Nej. Freak där. Göm dig. Nej. Senare.
Tjenare pojk. Kolla, han kommer ju tillbaka så fort jag gör något. Jag sitter verkligen fast här. Och det är inget jag kan göra åt saken, hörni. Men nu går jag. Nu går jag. Gå ut. Yes! What a week! Hittade inte jag den gröna nyckeln? Jag fick den gröna nyckeln och jag hittade den gröna utgången. Jag trodde det inte ens gick och... Oh my god. Ni fattar inte hur skönt det där känns. Det där går inte att beskriva. Och Hermi, kolla på det där. Oh my god. Ta den här skiten och smäll ballongen. Jädrar i min gud. Okej, okay, let's go. Let's freaking do this shit. Vad är det här? Jaha, det var... Alltså det här var ju... Vänta! Det finns flera! Det finns flera! Det finns flera! Jag trodde vi var klara med hela freaking packet. Jag tyckte det här bara var värt 80 spänn. Men kolla på det här! Like, what the freak? Vi kommer köra hallway, hörni. Vi kommer köra hallway och vi kommer dö hårt! What the freak? Och jag rör mig med den här istället. What the freak är det här? Okej, okay. Håll så här. Nej, nej, nej. Tjena. The freak, vad det där? Tjenare igen. Jag fattar inte vad jag ska göra. Okej, så jag ska gå igenom det här utan att bli jumpscared. Ska jag typ inte kolla då, eller? What the freak? Jag vill inte där. Holy shit. Men... Va? Ja, men... Bonnie igen. Jumpscare mig bara. Vänta. What? The freak. Vi gjorde det där precis. Ska jag stå helt stilla då? Jag står helt stilla. Jag går framåt. Jag stannar här. Jag stannar här. Oh. Jag rörde mig. Jag rörde mig när den där jäkeln var framme. Okej, så när de öppnar dörrarna får jag inte gå dit. När Foxy står i hallen får jag inte röra mig. Nej, backa. Okej. Backa. Backa. Nej, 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 nej. Nej, nej, nej. Nej, Bonnie. Nej, Bonnie. Nej, Bonnie. Okej. Foxy. Okej. De står där. Kommer inte gå in. Nej. Rör dig inte. Foxy stod där. Foxy stod där. Okej. Okay. Stå helt stilla. De är här. Okej. Okay. Oh my god. Nej. Nej. Ja. Oh. Tjenare, Bonnie. Jag ger upp. Jag ger upp. Jag ger stort upp. Okej, okay, det där var den banan. Jag vet inte vad jag tycker om den, hörni. Det var... Alltså, det är för svårt för mig. Det är vad jag tycker. Okej. Okay. Bygg en mango. Ska vi bygga mango? What the freak, ska vi bygga mango? Du vet redan mitt namn för jag är mango. What the freak, ska vi bygga mango? Du vet redan mitt namn för jag är mango. What the freak, jag är inte mango, jag är Martin. Men om du inte vet det så kan du gå in i huset. För där är jag, jag sitter där och jag har ju ingen bar i mitt hus, nej. Så det är så här jag tar saker, okej, okay, och så trycker jag på knappar som vanligt. Okej, okay, så det här är en sån här grej då man ska fixa animatronics, fast den här gången ska vi bygga. Ja, vi ska göra en mango, hörni, vi ska freaking göra en mango. Min hand fastnade här nere, håll ut. Så jag ska bara lägga i sakerna som kommer fram till skärmen, och sen så ska jag chocka så här om det kommer någonting som jag inte vill ha. Jag vet inte vad det här ska betyda. Okej, okay. Arm, ben, okej, okay. Okej, okay, okej. Okay. Så de kommer här på rullande band, hörni. Ska jag ta en sån här? Där, nu. Freak, ta bort den. Okej, okay. Men tjena. Varför ska jag chocka dem så här? What the freak? Okej, okay, bara släng i den. Det kanske behövs. Fasen, du. Ja, men mango där uppe. Vi behöver ofta en sån där propeller. Kom här då. Ner! Yes! Okej, okay, jag vill ha den här. Och så när den behöver komma in så... Ja, vi kör. Okej, okay, freak. Behövdes inte. Behövs en Freddy-arm någon gång. Freddy-arm! Oh! Vi behöver Bonnie-mask. Bonnie-mask. I. Nej! Försvann. Nu kommer hon komma. Nu kommer hon komma. Nej, jag hoppar. Ja, game over. See how you did. Ja, va? Oh! Får jag high score så skit? Okay. Jag vill inte ha någon annan. Den där kan jag inte. Jag vet inte vad jag ska göra. Jag vet inte vad jag gör fel, hörni. Jag får kolla på det där på YouTube.
så är det nästa heter bus eller godis. Hörrni, så jag ringer på ringklockan med att trycka på en knapp. Jag ska kolla igenom fönstret för att tvn som kommer öppna dörren. All right. Ha på masken för att liksom, ja men ni vet, man ska ju vara läskig på Halloween liksom. Let's freaking go. Dags för bus eller godis, hörrni. Here we go. Åh nej. Åh nej. Vem är det där? Åh, det är Balloon Boy. Det är Balloon Boy. Så. Ding dong. Det är Balloon Boy. Foxy. Vänta. Vad är det? Foxy. Foxy. Det är inte Foxy, va? Balloon Boy. Jag har Balloon Boy på. Jag har Balloon Boy på. Visst är det Balloon Boy som... Oh, shit. Hallå. Oh, kikade. Okej. Okay. Okej. Okay. Kika står där inne, ser jätteglad ut. Jag vill inte öppna dörren. Jag tror det är Balloon Boy, alltså. Oh. Oh. Nu slår klockan. Alla är borta. Nu är det bara att vänta. På beskedet. Vem är det? Vill du fightas? Yes! Balloon Boy! Bus eller godis? Oh. Men, inte mer. Oh. Kika verkar vara på väg nu. Kika är verkligen på väg. Men Bonnie med? Då vill jag ha en Bonnie-mask. Jag vill se vad... Balloon Boy springer tillbaka. Nightmare Freddy kommer dit. Eller är det vanliga Freddy? Men var det som... Nej, där är Freddy. Då är det Kika, va? Jag tror det är Kika. Oh, tjenare Mango. Vill jag ska på... Tjena. Så, jag måste ta på hennes ansikte. Balloon Boy står där. Då är det Kika. Vart är Kikas mask? Kikas mask, okej. Okay. Jag kör Kika. Kika där nere. Kika där nere. Jag kör Freddy. Jag kör Freddy. Han gjorde dum. Yes! Freddy! Kolla vem jag är. Bus eller godis din lilla med. Okej, okay, vi kollar igen. Vem är? Balloon Boy står kvar. Mangle kanske det är då. Men Kika går iväg. Holy shit. Oh, Foxy springer. Han springer. Mangle. Jag är dig. Okej, okay, freak iväg. Gå freak iväg. Okej, Freddy går där. Foxy står där. Balloon Boy står där. Kika är inte där. Balloon Boy, jag springer dit. Jag kommer hålla i deras två masker. För det är deras, jag tror. Och Foxy med. Antingen Kika eller Freddy. Okej. Jag kör Kika. Eller Freddy. Jag är Kika. Kika, please. Jag fightas. Jag kan fightas. Det var Bonnie. Det där var svinkul. Okej, tillbaka till menyn hörni. För jag tror det är samma sak om och om igen. Men det där var svinkul. Man måste verkligen hålla båda ögonen öppna för att se vilka som kommer dit. Och man måste verkligen hålla munnen öppen om man vill äta där. All right hörni, nu är det dags för Dreadbear. Jag vet inte vad det ska betyda hörni. Det är där det här packet heter, det heter Curse of Dreadbear. Så för att hålla och släppa saker då håller man in den här knappen, okej. Och så kan man trycka på knappar, okej. Oh shit. Welcome back. Nej, kolla på allt det här, det är för komplicerat. Turn the crank. Vilken är cranken? Vilken är cranken? Är det här cranken? Then pull the switch. Ah, så! Nu åker den upp. Nu åker den upp. Oh! Oh, okej. Han är här. Det här är våran patient! Nej, nej. Han är för nära. Han är för nära. Akta! Oh, jag ska dra ner den. Ja, freak händer. Okej. Det här är coolt. Okej, hjärnan, jag ska kalibrera den. Oh, dra ner den. Okej. Oh shit. Tjena. Blå vill jag ha där. Okej. Den där färgen, tack. Vill jag ha där. Den här vill jag ha där, vill jag ha den. Det är för tyst för mig. Okej. Jag jädra håll den. Okej. Herre min gud. Okej. Så vill jag ha orange där bak. Och så vill vi ha gul. Gul sa jag, okej, bra. Så vill jag ha den där gröna här. Jag vill ha den röda här. Jag vill ha den ljusblå där. Och så vill vi till sist ha den här där. Det där ser väl bra ut hörni. Det ser otroligt bra ut. Men vad fasen. Okej, jag är klar, vad ska jag göra? Nice, jag ska stoppa i den. Nej, jag tappar den! Men vad fasen!
All right, hörni. Jag tror jag är klar nu. Yes, okej. Okay. Let's put it in. Men... All right, är det här likadant? Det ser likadant ut för mig, hörni. Jag tycker vi kör. Pop. Okej, okay, nu tappar jag den inte. Snälla, snälla. Okej. Okay. Nice. Wow! Nice. Allt är nice, hörni. Så. Hur mår han? Hur mår han? Hur mår han? Säg att han mår bra. All right, hörni. Jag är klar igen. Är det något annat jag ska göra? Typ så här. Eller det står noll. Ska jag dra upp den till 100 eller något? Ska jag... Åh nej, det där ser inte bra ut. Ska jag typ... Åh! Oh. Jag vet inte hur mycket jag ska göra. Åh, oh, nice. Det där är... Jag vet inte. Pop! Okej, okay, kom igen då. Kom igen då, bara... Nej. Här får väl bli 6 då. Det får väl bli nummer 6. Och sen ville den att jag skulle ta på något skydd. Okej. Okay. Det står nummer 6 där under. Är det där jag ska... Oh! Det är ju nummer 6 jag har ju! Let's go. Nej. Vad vill du? Vad vill han? Vad fasen är det jag ska göra? All right, jag kommer göra dem här till samma nivå igen. Den går inte högre än 1. Den går inte mindre än 1. Okej, okej. Så är det någonting med... Oh, what the freak? What the freak? Sätt på dem igen. Okej. Okej. Okej, jag vet inte vad... Okej, okay, den har så. Är det han som har så? Okej, okay, så han har så. Och då ska... Herre min gud, då ska jag fixa han. De är jättesmala. De är jättemånga. Hur låter hans? Okej, okay, hans går jättelångsamt. Så, okej. Okay. Då lyssnar vi. Exakt likadant. Yes. Let's go. Åh, oh, kom igen. Kom igen. Jag orkar inte göra det här igen. Nej. Hej hörni, jag ger upp hörni. Jag ger freaking upp hörni. Jag ger freaking upp hörni. Alltså herre min gud hörni, det här spelet är sjukt. Jag har inget annat att säga till det här. Jag älskar det här spelet hörni. Jag vet inte vad det är med det, men jag älskar det. Nej hörni, alltså jag klarar inte av mer för den här dagen. Alltså jag vågar inte. Vi har den här kvar att klara. Sen har vi de här tre banorna. Och sen har vi massor av fler banor. Alltså är det vanliga. Om vi går tillbaka här hörni, låt det ta sin tid. Här, vi har ju den där banan kvar. Vi har den och den banan kvar. Vi har den och den banan kvar. Vi har den banan kvar. Vi har den banan kvar. Alltså fattar ni, vi har svin mycket banor kvar. Okej, okay, så det var allt för den här videon. Det är Amerox som har kört lite mer Five Nights at Freddy's VR Help Wanted. Om ni gillar den här videon då kommer ni vilja se mer av det här spelet på min kanal. Så får ni jättegärna lämna en like. Och skriv i kommentarsfältet om ni vill det. Kör lite för att kolla på den här videon. Likea, kommentera eller prenumerera. Så ses vi hörni. Tja då.